Hej, vi ska lära er hur man delar in en linje i två delar. Två lika stora delar i mitten med en passare. Först så behöver du dra en linje. Linjen får inte vara för lång för passarens räckvidd. Så drar du ett streck där, passaren, från punkten på den sidan. Och sen från den här punkten drar du ett till streck här. Och sen när de korsar varandra drar man ett streck från de här punkterna här uppe. Så drar man ett streck i mitten där. Och så har man delat en linje i två lika stora delar. Jag ska visa hur man ritar två parallella linjer och med en passare då. Ni ska inte bli förvirrade med det. Ja. Först ska man dra en linje. Ni kan göra den hur lång ni vill. Jag sätter passaren på ändan av linjen. På vilken av dem? Drar man lite sådär streck här. Så, ni ser. Sen drar jag upp, så har jag det lite längre upp så. Drar jag en till linje. Ja, vänta lite. Nu är det lite för långt ut. Så. Sen så sätter man passaren där, på den linjen där som är på linjen. På strecket där. Så är det till ett kryss. Så fortsätter man, gör det igen, så sätter man den där på den där strecket. Så gör man det så. Så gör man samma här. Dra ett till streck. Ja, det så. Så har vi två kryss. Sen så ska jag rita linjen i mitten av krysset. Så. Nu har vi två parallella linjer. Jag ska visa er hur man ritar en liksidig triangel med en kompass. Ja. Först behöver ni dra en linje. Så ni behöver en linjal. Så. Då har vi en linje. Ni ska ha den här spetsen på ena sidan av linjen. Så då ska vi dra sån. Bara upp så. Vi ska bara dra upp ett streck. Ska vi ta det på andra sidan där. Så drar vi en till, så ser det ut så som ett tält. Ja. Sen så här i mitten av det så tar man två linjer rakt ner till båda hörnen. Så ser det ut så. Det är den där i. Det. Så, nu har vi en liksidig triangel. Hej, jag ska visa hur man ritar en liksidig fyrhörning. Man börjar med att rita en cirkel, vad som helst då på pappret. Ja, och sen på hörnet av den så ritar man en till. Ja, och sen här på skärningspunkterna där uppe och där nere så ritar man en till cirkel, så det ska totalt bli 4 cirklar. Ja, och så
Och sen tar man från alla skärningspunkter som är då här, här, här och här. Så då drar man streck från alla de skärningspunkterna som ska se att de blir tillsammans då. Och så har man en liksidig fyrhörning. Tack. Vi ska visa hur man gör en pentagon. Så då börjar man med att man lägger en punkt här. Så lägger man en punkt ovanför. Och sen gör man en cirkel mellan de här två punkterna. De två. Sen drar man ett streck från den här punkten till den punkten och hela vägen drar ut. Och så ska den då se ut. Så har man en punkt här nere nu. Sen ska man ta den här punkten. Och så ska man göra så att den här ska gå här uppe. Så drar man då ett streck här. Eller och sen har man då de här två. Så gör man punkter här. Och här. Då på där linjerna möter varandra. Sen så drar man ett streck mitt emellan de här två. Och då har vi diametern på båda sidorna. Så då suddar vi bort de här linjerna för vi behöver inte dem längre. Så då sätter vi punkter här på slutet av varje. Och sen så tar man och ställer in den här så att den går från mitten här som vi börjar på till toppen där uppe. Som ni ser, till toppen där uppe. Så gör vi en cirkel på den här sidan på den punkten. Så att, för vi vill ta reda på mitten av den radien som är där. Så nu har vi två skärningspunkter, en här uppe och en här nere. Så gör vi som vi gjorde när vi räknade diametern på cirkeln. Vi drar ett streck mellan de två skärningspunkterna. Och så får man mitten här. Och där radien. Då kan vi sudda ut den här cirkeln. Sen så gör vi passar den mindre så att man
så att den möts där. Den får inte vara för stor så att den inte kommer utanför själva linjen här. Så, och sen drar vi ett streck från den här punkten här nere till den punkten och hela vägen ut. Och sen sätter vi en punkt på den där lilla cirkeln. Sätter vi en punkt på den där den slutar där på den. Nu kan vi sudda ut detta. Vi behöver bara punkten där uppe. Och sen sätter vi upp den här så att sätter vi passar den så att den når hela vägen upp till den pricken. Den nya punkten som vi har fått då. Så drar vi då här. Och där det här nya strecket kommer med själva cirkeln där sätter vi nya punkter. Och då har vi de 2 första punkterna där. Och då så eftersom att det är en liksidig femhörning då, så då är mellanståndet mellan de här 2 vi redan har lika stort som mellanrummet mellan hela. Så då mäter man bara med passaren då, mellanrummet mellan de här 2. Och sen gör man bara punkter hela vägen runt tills ja, och sen drar vi streck mellan alla punkterna. Och så har vi en liksidig femhörning eller en pentagon. Här ska vi visa hur man konstruerar en liksidig 8-hörning med en passare. Först gör jag en prick och så gör jag en cirkel runt den pricken då. Sen när jag har gjort den cirkeln så ställer jag in passaren så att botten av den cirkeln, eller så att passaren når från botten av cirkeln till toppen av cirkeln. Sen när jag har ställt in den så att den når från botten till toppen av cirkeln, så gör jag halvcirklar från först botten till toppen, sen från toppen till botten. Och så där de halvcirklarna möts, där har jag nya punkter, så ska jag dra ett streck mellan de 2 punkterna. Och då har jag diametern av cirkeln.
Så nu har jag då båda diametrarna. Eller nu har jag då diametrarna på cirkeln. Så nu kan jag sätta bort de halvcirklarna eftersom att jag bara behövde dem för att mäta ut var diametern var någonstans. Så nu har jag då cirkeln. Nu är då cirkeln indelad i 4 olika delar. Så då ska jag mäta ut hälften, mitten av alla de delarna. Då var hälften av de delarna. För jag ska dela in, det är 4 delar nu. För jag ska dela in det i 8 olika delar. Så då ska jag mäta ut mitten då av varje del. Och det ska jag göra genom att jag sätter passaren som ni ser här. Så sätter jag det på båda kanterna där den går, på båda gränserna där. Och så mäter jag ut, så drar jag streck då därifrån. Så att de möts, de två strecken, har jag nya punkter som jag då är mitten av själva den delen av cirkeln. Och den fjärde delen. Så nu drar jag då streck från där de strecken som då ska vara diametrarna möts med själva cirkeln. Sen så fortsätter jag då med att räkna ut hälften av alla fjärdedelar. Sen så drar jag streck från alla punkterna nu som är då diagonalt mot varandra. Så drar jag streck då emellan de punkterna. Så. Och nu ska jag då dra streck från där alla strecken möts med cirkeln. Ska jag då dra streck från alla de punkterna. Så, då har jag då gjort en liksidig åttahörning.